Ja, jag heter Mattias Jansson. Jag arbetar till vardags som kommunchef i Katrineholm. Och där bestämde vi oss för sådär 2 år sedan lite drygt att vi skulle engagera oss på sociala medier i högre omfattning än vad vi hade gjort tidigare. Jag ska berätta lite om det. Jag ska göra det utifrån perspektivet att jag, liksom ni, är ledare. Så att jag ska berätta lite hur jag tänker på just det här begreppet sociala medier och den typen av digital kommunikation utifrån ett ledarskapsperspektiv. Så hur vi kan se kopplingen mellan hur vi är och hur vi vill vara som ledare i vår påverkan av andra och helt själva påverkas. Och kopplingen till hur vi kan använda det i digital kommunikation. Sociala medier som effektiv kanal för kommunikation och dialog för dig som ledare. Katrineholms kommun. Känner ni till Katrineholms kommun? Ja. Många är det som känner någon som bor i Katrineholm? Många är det som känner någon som känner någon som bor i Katrineholm? Det borde vara alla. För det är så det hänger ihop i nätverkssamhället och det är därför det här är så otroligt viktigt för att sprida kunskap till varandra. För det vi ska prata om på sociala medier, det är i praktiken ett relationsbyggande som vi kan hantera på ett effektivare sätt genom att använda digitala kanaler för att bygga relationer och upprätthålla relationer med fler personer. Och när vi har en relation med en person så är det större sannolikhet att vi kommer att påverka den personen än om vi enbart ägnar oss åt information eller broadcasting. Katrineholm i alla fall. Det är en kommun som har 32 400 personer som bor där. En knutpunkt mellan stambanorna som möts där, med södra stambanan börjar ju där. Och det är det som vi bygger vidare på in i framtiden. Vår historia helt enkelt kring logistiken. Så vår stora satsning för närvarande är ett logistikcentrum. Det är många som satsar på det, men vi vet oss bäst. Den här resan just när det gäller sociala medier började med att vi tog fram en massmediestrategi. Ser ni, även om jag sitter här, de här bilderna, eller? Ja, det går bra. Vi började med att vi skulle ta fram en massmediestrategi för Katrineholms kommun. Då är det så att vi har en ganska dominerande lokaltidning som heter Katrineholms-Kuriren. Vi insåg att vi behövde fler kanaler där vi direkt kunde nå de som vi är till för, framförallt i brukarperspektiv. Då var vårt bibliotek var ju redan ute och höll på och hade ett antal bloggar och lite någon Facebook-sida och sådär. Så att vi gjorde tillsammans med dem, så tänkte vi att vi andra skulle väl också försöka dra vårt strå till stacken. Så att det skulle bland annat, en av aktiviteterna i den här massmediestrategin var att kommunchefen skulle blogga en dag. Nej, twittra en dag, så var det. Jag skulle berätta om en dag i en kommunchefs liv på Twitter. Det gjorde jag i september och det har jag gjort sedan dess, kan jag säga. Då började jag faktiskt att anlägga det här namnet kommunchef. Och det har jag faktiskt reviderat uppfattningen om huruvida det är bra eller dåligt. Nu är det så sant, men jag ska återkomma till varför man kan ha funderingar kring hur man ska välja sitt namn på sociala medier. Men i dagsläget så är det så här att ni vet att all framgång är ju relativ. Håller med om det? Så man behöver inte vara så jättebra på det här för att bli framgångsrik. Det är faktiskt sant. Det finns fortfarande en jättestor förbättringspotential när det gäller användningen av kommunicerande medier i offentlig sektor. Vårt sätt att göra det har väl varit okej. Det är absolut inte perfekt på något sätt, men det har varit okej. Men det har ändå blivit så att vi på vissa av de här områdena har blivit lite av föregångare. Och det har också fört med sig då att jag skulle kunna vara heltid bara med att vara ute och prata så här.
Så då har vi beslutat oss att jag gör det max två, eller två till tre, ibland blir det tre gånger per månad jag gör det. Och då tar kommunen betalt för det. Och sen så går de pengarna oavkortat till olika satsningar för digital delaktighet. För det vi insåg, det var att ju bättre eller ju mer vi engagerade oss på de här digitala kanalerna, ju större blev också utanförskapet till de som inte gjorde det. Och som en offentlig organisation så måste vi kunna möta alla människor. Jag ska återkomma lite kring hur vi jobbar med digital delaktighet och så. Jag kommer idag att prata utifrån mitt perspektiv, alltså hur jag använder sociala medier. Men vi har jättemånga som gör det i Katrineholms kommun. Vi har samlat all den informationen på en sida på vår webbplats som är katrineholm.se/sociala medier. Där finns våra riktlinjer. Där har vi samlat exempelvis alla våra bloggar och Twitterkonton och Flickr-konton. Allting finns listat där, plus att vi har gjort en gemensam RSS-feed för det, så att man i ett klick kan prenumerera på all vår närvaro i sociala medier. Men det är också reglerat hur vi gör med sådana saker internt för att hålla ordning, men också hur vi för de som möter oss på den sociala webben ska kunna veta att det är Katrineholms kommun de möter där. För det är viktigt. Det finns med som är riktlinjer. Hur många av er har riktlinjer för att samla era sociala medier i era verksamheter? Ja. Sådär. Ja, just det. Men ungefär hälften då. Ja. Generellt kan jag säga att jag är lite emot riktlinjer och regler på det sättet om de är alltför detaljerade. För att jag tror att det ofta kan hämma kreativitet och så. Man behöver ha det på vissa områden, absolut. Men vi hade, när jag tillträdde som kommunchef, 130 styrdokument i Katrineholms kommun. Och det tror jag att en normal kommun har om ni räknar igenom allting. Och det var bara de som fastställde kommunstyrelsen och fullmäktige. Så vi har gått igenom alla dem. Om de ska bli styrande så måste det vara betydligt färre. Men jag tror att det kan vara bra att ha riktlinjer just kring sociala medier just nu. Eller så som det har varit. Och det beror mer på att det är ett litet outforskat område. Och just när det är outforskat, då kan det vara så att man för trygghet och för lärande behöver ha mer detaljerad styrning under en period. Annars så tycker jag att det här bör ju förstås integreras i den vanliga kommunikationspolicyn som man har i sin organisation. Det här är ju bara en annan typ, en annan form för kommunikation, en annan väg för kommunikation. Vet ni vad den där bilden är där? Över? QR-kod? Är det någonting ni använder, QR-koder? Ja. Använder ni det till? Alltså, vi har ett projekt nu när vi ska försöka ta fram det och sätta det på vissa böcker så att man får lite mer extra information om författaren eller någonting. Ja. Men det är bara liksom i tankestadiet. Ja, just det. Ja. I Salem så har vi det i vårt programblad i höst, där man kan länka in direkt till vår barnblogg. Dessutom så har vi haft en affischkampanj nu i samband med Nobelpriset, där man direkt kan komma in och låna en e-bok. Jaha. Används det någonting då? Det vet jag inte. Kan man mäta det? Det vi brukar göra när vi bara testat det här några gånger, det är att man lägger den här länken, om det nu är en länk som man lägger in, att man lägger den på någon sån här tjänst där man sen kan mäta hur många som har använt just den ingången till, ja, ni vet, någon sån här delivery eller ja, någon typ sån tjänst där man kan så man kan mäta hur många som använder. Och det är ganska få som använder det idag. Utom kan en sån här QR-kod innehålla i sig väldigt mycket information. Fick jag reda på min blogg häromdagen, för vi har också använt det just i korta meddelanden, automatiska sms, webbplatser och så. Men det kan innehålla väldigt mycket information. Jag skrev lite om QR-koder häromdagen på bloggen och då var det en som verkar väldigt kunnig som hade gått in och skrivit mycket mer om det. Så är det ju när man använder sociala medier, man får lära sig saker. Men den här
kursen som ni går, att hitta rätt i maktens korridor, heter den så? Det är bra tycker jag. För ett år sedan, vi har chefsrådslag i Katrineholms kommun och vi började med det förra året och då började personalchefen i Katrineholm att gå upp på det här chefsrådslaget och sa så här, vet ni, så det var 130 chefer där, jag ska berätta hur ni leder era ledare. Och jag tänkte, shit. Men så är det. Ledarskapet går ju på båda hållen. Så att det är en alldeles utmärkt ambition att titta rätt i maktens korridorer och på det sättet få fram sina frågor. Påverka uppåt och påverka neråt. Det är väl, och inåt. Det är kanske de tre aspekterna i ett gott ledarskap. Men fokus idag då, eller den här gången som jag förstod bra, på sociala medier. För jag tänker just det att ledarskap för mig, det är nästan på ett eller annat sätt så tänker jag att många av de saker som jag håller på med i livet på ett eller annat sätt är ledarskap. Det kan vara mitt föräldraskap eller mitt engagemang i en förening eller mitt sätt att kunna styra mig själv som människa eller hur jag är på jobbet som ledare eller som chef. Och att det man inte får glömma bort är att ledarskapet handlar både om att påverkas påverka men också väldigt mycket att påverkas, att faktiskt ta in också. Och där blir det extra viktigt, tänker jag, som ledare och som chef i en organisation, att vi låter människor påverka oss som inte står i beroendeställning till oss. För vi har ju makt över andra människor i våra organisationer. Och den makten, den kan vi inte liksom förklara bort på något sätt. Utan den finns där. Om inte annat utifrån att vi lönesätter vår personal eller hur vi nu än gör. Många av de medarbetare som vi har i våra organisationer eller som jag har i min organisation har jag direkt eller indirekt själv anställt. Så att, och makt är, måste man relatera till att man har. Och då har jag märkt just när jag använder sociala medier att det kan bryta ner lite av de här auktoritära barriärerna som det är lätt att det blir kring ett chefs eller ett ledarskap. Att jag kan få ärligare feedback ibland den vägen än vad jag får så här. Även om jag jobbar väldigt mycket med att det inte ska vara på det sättet. Så att det är en aspekt just av att använda sociala medier som ledare, tänker jag. Har ni för funderingar så här långt? Menar du att människor som är i beroendeställning kan uttrycka sina åsikter lättare via sociala medier? Eller är det människor som inte är i beroendeställning? Det kan de säkert göra. Jag tänker så här att det nätverk som jag normalt sett har på arbetsplatsen, det är lätt att det blir inskränkt. Det kan vara både att det är just den här beroendeställningen, det är att jag har rekryterat de personerna, men det blir också i en arbetsgrupp att vi skapar vår egen agenda, vilket gör att vi inte får tillräckligt mycket påverkan utifrån, och det kan man mycket få via sociala medier. Och självklart kan man ge uttryck för andra saker. Jag bloggade i helgen om jag la ut hela min ledarskapsbedömning till exempel, och där får jag ju feedback på den, men det kan vara bara att jag har lagt ut den gör att jag får direktmeddelanden, skulle du kunna tänka på det här. Alla väljer inte att kommunicera direkt på bloggen, även om vissa gör det. Men det är liksom exakt vad medarbetarna just nu tycker om mitt ledarskap i Katrineholms kommun. Så att våga vara öppen med det, så kan man få feedback. Och då kan det här vara en kompletterande kanal för att bryta ner auktoritära barriärer. Framförallt om man har en roll. Ni ser, jag är ganska skrämmande. Det ser ni, va? Ja. Farlig. Även det kan bli lite så, uppfattningen på en plats också. Kring en kommunledning som sitter i det där stora stadshuset. Liksom i våra läderfotöljer och sådär. Att det är svårt att få ärlig feedback helt enkelt. Ifrån vad människor egentligen tycker. Och det upplever jag att det är högre utsträckning jag får. Genom att knyta relationer med människor på sociala medier. Och det är svar på din fråga. Men inte primärt till att man ska ut. Ja, det bästa är om det sker så här. Och det mänskliga mötet kan man ju aldrig ersätta, tänker jag. Man kan däremot förädla det genom att använda andra kommunikationsformer. Andra funderingar? Jag
har en formulerare. När du, alltså du säger att det här är ett sätt för dig att kommunicera, ett nytt sätt också. Har du hört, har ni sett upp någon mätning eller fått någon liksom respons på hur invånarna upplever det här? Du blir ju väldigt lättillgänglig med dina åsikter på det här sättet. Alltså, vår kommundirektör i Sollentuna är säkert osynlig för hälften av alla invånare, men inte mer. Ja. Och här är ett direkt sätt för alla invånare i Katrineholm och resten av världen för den delen att liksom komma nära dig. Mm. Det där är tudelat. Jag har fått jättemycket kritik också för människor som tycker att det är konstigt. Ja. Jag kommer återkomma till det lite, vad det är som är konstigt i den här kommunikationsformen och vad människor upplever som konstigt. Men får också mycket positivt så, om det är någonting liksom, framförallt om, det är ju Facebook egentligen och i viss mån blogg, men framförallt Facebook där jag möter Katarina Holmar, om det är nu de jag ska fokusera på då. Där skriver ju liksom ganska, människor ganska brett till mig på ett sätt som de inte skulle ha gjort annars. Och vi har en inbjuden till möten. Nu ska vi ha det här föreningsmötet. Skulle du kunna tänka dig att komma och sådär. Och det tycker jag är jättebra att man som har börjat den relationen någonstans så kan man fortsätta den någon annanstans. Jag tänker, alltså det här sättet som du hanterar på innebär ju ett tydliggörande av ledarskapet som sådant. Mm. Jag tänker, som Peter säger, att en kommunchef är ju kanske en anonym byråkrat i det mesta, men det är liksom ledarskapet som sådant som blir så tydligt med hjälp av det här verktyget på något sätt. Ja. Men varför är det inte politiken som är där då? Ja. Det återkommer jag till lite längre fram. Ja, det var jätteintressant. Det blir ju en väldigt synlig position. Hur förhåller sig andra chefer till att du syns på ett tydligare sätt än kanske de själva gör? Genom att välja att själva synas och själva vända sig mer utifrån och in än inifrån och ut, skulle jag säga. Och just nu, eller det senaste halvåret, har det varit en fullkomlig explosion av den typen av, som bland annat yttrar sig genom en större användande av sociala medier. Inte för att jag säger att de ska göra det, utan för att de vill. Jag har inget emot det i och för sig. Vad är det då som jag gör? Jag kommer in på det här lite mer längre fram, men jag använder tre huvudsakliga kanaler när jag pratar om sociala medier. Och det ena är en blogg och den heter kommunchef.com. Här skriver jag inlägg i stort sett varje dag. Och jag skriver två olika typer av inlägg. Det ena är att jag gör korta kommentarer på nyheter eller händelser. Normalt en sån som jag har med i min RSS-läsare med all tidskriftsbevakning och sådana saker. Och då publiceras det automatiskt som kortbloggat på den här bloggen. Det brukar vara korta saker. Jag brukar nästan varje dag kommentera någon artikel i vår lokaltidning till exempel. Och då flödas det direkt till Twitter och till Facebook och in på vårt intranät och på vårt extranät i samlade RSS-flöden. Här är också, bloggen blir på något sätt hubben där vi samlar all information. I det här fallet kopplat till mig som kommunchef då. Så att här kan man se till exempel den här videon som nu spelas in. Den ligger här som en musikkanal. Om man klickar på den så kommer man dit. Alla bilder, när jag tar en bild så med kameran, skickar upp den via en tjänst som heter Mobile Picture, så skickas den direkt till Twitter, det skickas till Facebook, läggs i ett vanligt album där, men det skickas också till Flickr. Och då går den ut i vårt flöde, vårt vanliga RSS-flöde, och den läggs in här som en bild. Så att man liksom, det är ihopkopplat på det sättet. Ja, men det här är på något sätt, jag försöker samla de sociala kanalerna som är, på mig blir det som en hubb liksom, bloggen på det sättet. Den har ungefär 200 unika läsare per dag, den här bloggen. Den är väldigt beroende av vad jag skriver.
Ibland kan det vara 1000 och ibland är det 50. Men ja. Så det är en. Ja. Jag har en icke färdigformulerad reflektion här. Du pratar om tydlighet i ledarskap. Jag associerar till någonting helt annat. Det är ingen kritik, det är bara reflektion. Det jag funderar på, det är ju en informalisering av ledarrollen på något sätt. Alltså tjänsteman kontra privatperson. Ja. Personlig kontra privat. Ja. Jag ser det här eftersom jag fortfarande har ganska bra syn utanför ögonen, trots begynnande medelålder. Människa, pappa, man och Katrineholms kommunchef. I den ordningen så möter du mig här. Ja, precis. Jag återkommer till de formuleringarna också, men det är en informalisering av ledarskapet, det är det du vill säga. Ja, så uppfattar jag det. Jag menar, jag finns ju själv på Facebook, men sen när jag blev bibliotekschef så kan jag ju säga att min privata person har ju fått mindre och mindre utrymme. Faktiskt. Och det har väl också att göra med att det fortfarande är lite grann så jungfri vad man kan säga och inte. Och så inte. Jag höll knäpptyst över valet till exempel. Därför att jag har ju en klar politisk uppfattning, vilket de som känner mig privat vet precis vilken det är. Men hade jag inte varit bibliotekschef så kanske jag hade luftat den. Men nu valde jag inte att göra det. Och sådana saker, för jag tror inte att det hade tagits väl upp i min kommun. Så det här är ju, det är inte bara politik, det är så mycket annat liksom. Alltså, att fundera över, jag är ju också, jag är ju inte pappa, jag är mamma då. Men just det här anonyma tjänstemannansiktet som någonstans är en trygghet som man också lite grann kan gömma sig bakom. Och sen så blir ju någonstans en glidning där våra professionella jag och våra privata jag någonstans, det särskiljs inte på samma sätt som tidigare. Nej. Och det här är inte egentligen en fråga, det är bara en reflektion över att så här ser det ut, och det är inte alltid så lätt att hantera. Du skulle bara vara, jag förstår att du kommer att utveckla det sen. Jag vill bara säga kort nu att den där formuleringen plockades upp av Katrin Holmskurin i förra veckan, som kommunchefen är i sista hand kommunchef. Det är inte riktigt det en avser, utan det är väl mer att liksom som människor, vi har så många olika roller i våra liv. Och de rollerna hur vi utför de rollerna påverkas ju så mycket av vilka vi är. Liksom. Mm. Så. Så att det är med det som jag är ute efter där. Anledningen till att de skrev det var faktiskt en väldigt positiv grej. Jag har haft jättediskussioner med våran lokaltidning hemma. Men nu så har jag fått börja chatta med deras läsare. De har aldrig haft chatt förut. Så vi körde chatt för första gången. Och 250 personer som var inne och chattade. 76 frågor på 60 minuter. Jag var lite svettig efteråt. Och KS ordförande var väldigt intresserad av att läsa chatten efter. Facebook pratade du om. När vi började med det här, då startade jag ett Facebook-konto, alltså personkonto som kommunchef, vilket man inte får ha. Utan det skulle ha varit en sida då. Det var problemet på... de var väldigt begränsade, sidorna på Facebook. Så att jag startade en personsida och sen så tänkte jag, nu ska jag knyta kontakt med människor, så jag bara fick ut vänförfrågningar och skrev och liksom, jag använde det här i jobbet och så. Men sen så blev det ju så pass uppmärksammat så att vi kunde inte ha två konton. Jag kunde ju liksom inte, man måste ju vara en föregångare liksom. Så att jag har lagt ihop det, helt nu. Och så jobbar jag med listor. Har jag en lista, nu rullades ut ett par veckor sedan, så har jag en defaultlista som heter nära vänner, tror jag. Jag har alltid kallat den för privat då. Så att vissa av mina uppdateringar på Facebook ser bara mina, de som skulle ha varit mina Facebook-vänner om jag inte hade varit kommunchef. Okay. Så då jobbar jag med den listan privat där. Och vissa fotoalbum till exempel på, på familjen och liksom sådär på semestern och så läggs det där. Så att bara de personerna ser det då. Och det är jag ärlig med också på Facebook, att det är inte samma sak som alla ser.
Men default numera så kör jag på Facebook med att alla ser allt. Sen när jag tar semester, då lägger jag att det bara är den här listan nära vänner som ser. Och sen har jag de sakerna som flödar, till exempel våra pressmeddelanden och bloggposter och så. Det flödas via en tjänst som heter Deliverit. Och då är jag där styrt att de posterna blir offentliga så att alla kan se dem. Så de bryter den här default-inställningen då i Facebook. Ja. Men tror du att det här är enklare i en svensk kontext? Alltså där vi har haft en du-reform för länge sedan och gärna... Alltså jag har halva min familj i USA, i Mellanöstern. Och också biblioteksmedarbetare. De bibliotekarierna visste inte ens vad deras bibliotekschef hette i förnamn, för de har aldrig kallat honom för något annat än Mr. Sears. När jag var över där i sommar så fick jag träffa Mr. Sears, och eftersom han och jag var kollegor så kunde vi lägga bort tittaren. Så när jag kom hem så sa han heter Carlton. men där handlar ledarskapet om distans, och ändå är det där man ju också arbetar med sociala medier oerhört mycket precis som här. Men här verkar vi ha haft detta, så jag kan inte tänka mig Mr. Sears eller Carlton kommunicera på Facebook ens på den nivå som jag gör. Nej. Med medarbetare och kanske inte låntagare men andra i kommunen och sådana här saker. Där jag också faktiskt delar med mig av, om inte mitt privata liv, som mitt personliga liv ändå. Mm. Så jag menar, motsvarigheten... är ute och svävar någon jättanastans, men jag tycker bara att det här fenomenet är så intressant. Sverige, med den informalisering som vi faktiskt har i samhället i övrigt, ser du att det finns en motsvarighet någon annanstans? Jag kan inte ens tänka mig att man har det i Finland. Nej. Däremot har jag svårt att tänka mig att Mr. Carlton är en ledare. Han kan nog däremot vara en chef. Det beror alltså på hur man definierar. Han är i högsta grad en ledare, men på amerikanska. På vilket sätt påverkar han sina medarbetare? Sen använder jag Twitter, och där heter jag kommunchef då. Känner ni igen någon där? Twitter är otroligt bra för att bredda sitt nätverk, skulle jag säga primärt. Jag kanske möter, jag vet inte, 20 Katrineholmare där. Vi får några Twitter-experter upp här sen, men... för mig så innebär Twitter att jag möter människor som jag annars inte skulle ha mött i mitt jobb. Alltså det ger mig helt andra inpass, så att säga. Det breddar mitt nätverk. Och sen har jag lärt mig otroligt mycket om kommunikation den vägen. Och sen så får man ju tänka som alltid när det gäller olika kanaler. Att Twitter, där möter man möter beslutsfattare. Man möter journalister och man möter opinionsbildare och IT-folk. Det är de primärt som man möter där, skulle jag säga. Mycket biblioteksmänniskor förstås. Beroende på vilka man följer. Ja. Man följer tillbaka. Den där som man påverkar lite. Då kommer man också prata om det. Ja. Bra. Och sen får man ju välja syftet med att man är där. Men som Christer sa här tidigare. Vad är det, Christer? Du kan nå en beslutsfattare direkt den vägen som du inte gör på någon annan kanal. Ja. Om beslutsfattaren finns där. Ja, precis. Om beslutsfattaren finns där, det är sant. Ja, så jag använder Twitter också. Så vi pratar lite om det här med att vara personlig. Då. Är det lämpligt för en organisation att överhuvudtaget vara personlig, och kräver relationsbyggande transdiskussioner om oviktigheter? För det är väl mycket det som man ibland ser i traditionell media, att man liksom förlöjligar sociala medier utifrån att det bara handlar om man åt till frukost eller liksom den typen av. Känner ni igen det? Och då tänker jag att det mycket kommer ner till, det är att jag tänker att sociala medier, för att röra sig där och liksom förstå den dynamiken som är och varför människor är som de är där, så handlar det mycket om att man har någon typ av digitala värderingar. Och jag tycker att de kan man tratta ner i tre olika. Det ena är att vara personlig, det andra är att vara öppen och det andra är att vara medskapande. Om man förhåller sig till att kommunikationen på sociala medier, liksom kommunikationen när vi är så här, bygger på de tre kriterierna. Att vara personlig, att
vara öppen och att tro på medskapande, då blir det inte så konstigt med de här så kallade tramsdiskussionerna. Förstår man vilken poäng de har? Jag ska fördjupa mig lite i var och en av de här. Det första, att vara personlig, det betyder inte att man måste vara privat. För mig går till exempel gränsen med min familj där med barnen och sådär. Vad som händer inom väggarna hemma hos mig. Som lämnar ut dem eller min fru eller så. Så där går gränsen mellan privat och personlig för mig. Men jag känner att den omdefinierar jag lite varje dag. Så att jag blir allt mer personlig och den här privata sfären blir lite mindre. Men där måste var och en hitta sin gräns. Men varför är det då viktigt att vara personlig på sociala medier? Det är precis av samma skäl som att det är viktigt att vara personlig i relationer med människor överhuvudtaget. För att man har inte relationer med organisationer. Man har relationer med personer. Det gäller även som myndighetsutövning. Jag började min karriär som socialsekreterare. Och skillnaden om jag lämnade ett avslagsbeslut om försörjningsstöd med orden att det här är avslag enligt våra riktlinjer skapar en enorm frustration hos en människa, än om jag kan uttrycka det utifrån att använda mig själv som verktyg, som person i den relationen. Jag anser inte att du har rätt till det här. Därför att, som stöd för mitt beslut så har jag använt de här riktlinjerna. Du har rätt att överklaga det här beslutet. Men det är på något sätt något helt annat i en sån relation. Så att vikten av att vara personlig, det är A och O. Men alla hittar gränsen, eller måste hitta gränsen där, precis som vi gör så här. Vissa människor känner ju ganska snabbt att man kan ge sig in i ett samtal med en annan människa och vara väldigt öppen. Och vissa känner ett större behov av att vara lite försiktig initialt i en relation. Men på sociala medier, eftersom det är relationsbyggande, så är vi personliga. Därför kan vi inte, i min uppfattning, twittra som biblioteket. Men jag kan till exempel skriva en liten kärleksdikt där. När jag kände någon kärlek för min fru en morgon. Eller jag kan skriva om hur jag ser på livets mening. Eller jag kan skriva om andra dubier som jag har mer utifrån att vara människa. Det andra då, det är att vara öppen. Och det vill ju kanske de flesta vara. Alla ledare vill uppfattas som att de är öppna och inbjudande och bjuder in till delaktighet. Problemet med den öppenheten brukar generellt sett vara, ni känner ju inte er allihopa, men det är att vi har en tendens som ledare att vara öppna när vi har redan ett förslag till lösning på ett problem. Vi är jättesvårt att bjuda in i öppenhet med rådatan, om jag uttrycker mig så, när vi står inför problemet. Utan vi vill gärna visa handlingskraft. Så öppenhet bygger på att försöka att öppna upp så mycket redan i problemformuleringsstadiet. I vad vi rör oss med. Som kommun, eller som bibliotek, eller som ledare. Det är också så att att öppenheten, man kan bara få feedback på det som man är öppen på med. Om jag enbart eftersöker feedback på vad jag gör, så kommer jag att förändra det jag gör efter den feedbacken. Om jag får feedback på hur jag känner, så kan jag revidera mina känslor. Om jag får feedback på hur jag tänker, så kan jag fundera på hur jag ska utvecklas i hur jag tänker. Hur jag känner, hur jag tänker, de sakerna påverkar hur jag handlar. Så graden av öppenhet för oss som människor kommer också att bestämma graden av påverkan, hur långt inom oss den graden av påverkan är. Är ni med mig där?
Så till exempel det här att våga säga att jag vet inte. Om man vågar göra det i extern kommunikation, på sociala medier eller som ledare, då vill människor faktiskt hjälpa till. Men vem vill hjälpa den som redan har bestämt sig? Eller den som redan vet? Det är ganska mänskligt. Så prova det. Men kommunikationslöken, alltså vi har olika lager i vår kommunikation, och om vi öppnar upp vår kommunikation och berättar om saker som är djupare inom oss själva, så kan vi också få feedback på det. Och det tredje då, medskapande, det ligger väldigt väl i linje med att vara öppen. Men att faktiskt vilja ha svar på frågor. Att börja att ställa frågor innan man har bestämt sig. Att faktiskt tro att vi blir bättre om vi gör tillsammans. Inte för att vi vill bli uppskattade som ledare, utan att vi faktiskt tror att utkomsten blir bättre. Att vi tror att det är bättre om vi går ut och förklarar saker och ting för människor, hur det ligger till innan vi har bestämt oss. Vi testade något här för att liksom sätta det här på sin spets då, som vi kallar för medskapande rekrytering. Känner ni till det? Det borde ni inte känna till, för det här är första gången det görs. Ja, det var läst på det. Precis, du känner till det. Bara för att vända på, jag tar det som ett exempel på hur man kan vända på begreppen med medskapande och inbjudande då. Vi hade hög rörlighet på vårt personalkontor. Många som har slutat och börjat och så, och sen så hade vi två vakanser där. Då är det normalt sett så här att när vi söker personal, det är säkert samma sak för er ungefär, vi använder så kallad kompetensbaserad rekrytering. Det vill säga vi gör först en framtidsanalys, vad vi tror att vår verksamhet ska vara utifrån det vad som behövs av oss, vilka vi är idag och hur vi då ska komplettera kompetensmässigt. Men det är alltså bestämmer vi vad man ska få för utbildning, erfarenheter och personliga egenskaper, så sätter vi ihop det där i en kravprofil. Och utifrån det gör vi en klatschen och så hoppas att människor vill komma och arbeta hos oss. Ungefär så ser. Det vi har gjort då, det är att vi har bestämt att det är vår marknad som arbetsgivare som gäller. Och välkommen att söka jobbet här hos oss. För vi vet vad det är vi ska ha. Eller hur? Om vi vänder på det där helt, tänkte jag. Och så gör vi så här istället, att vi går ut så säger vi till människor så här: ni kan få komma och provjobba här i Katrineholm. Ni får träffa vår personalavdelning en halv dag, och sen får ni träffa chefer i vår verksamhet en halv dag. Och utifrån det så vill vi att ni helt öppet på en blogg beskriver vad det är ni ser, hur vi fungerar idag. Hur ni utifrån er erfarenhet tycker att vi borde organisera oss, och vad ni utifrån er erfarenhet tycker att vi därför borde söka för personal. Och sen så gjorde vi en tävling där man då fick anmäla sig. Så fick man komma och provjobba. Man fick 10 000 för att göra det en dag. Och sen så utvärderade de vår organisation, och utifrån det gjorde vi de här kravprofilerna. Vände på det. Så det är det verkligen. Men det kräver ju också, det är inte bara att göra det, utan om man inte då tror på öppenhet, eller om man inte tror på medskapande, om organisationen liksom inte är redo för det, så blir det bara en pers. För det är ju jättejobbigt att få någon annan, och som dessutom går ut i hela sitt nätverk och sen berättar hur tokiga vi är, eller hur dålig chef ni är, eller ja, ni vet. Att man måste tro på de där sakerna innan man gör det här. Men det var bara ett exempel på hur vi har jobbat med medskapande. Har ni gjort det där nu då? Ja, det har gjort. Ja, det funkar det här då? Jag är inte riktigt nöjd med hur det blev precis i slutet, men vi håller på med den rekryteringen. Jag tror det var sista ansökningsdag häromdagen. För vi tänkte så här att om vi, eftersom vi i den här analysstadiet så var det ju personer som hade HR-bakgrund, men som också var väl etablerade i sociala nätverk. Det var ett av kriterierna. Då tänkte vi att om de har varit med och skapat de här jobben, så kommer ju deras nätverk att vilja söka det, även om de själva inte gör det. Jag tänkte att då kan vi spara pengar på annonsering. Så då tjänade vi in de där pengarna som vi betalade dem när de var hos oss på minskade annonseringskostnader. Det blev inte riktigt, jag
kan inte vara med överallt. Det var inte riktigt som jag tänkte med i slutet, men det var ett gott försök. Och det är genomfört enligt plan. Hur många var det som vågade komma och jobba då? Fem. Ja, det var många som sökte, men det var fem som gjorde det. Ja, och vi gjorde verkligen till vår spets. Vi, jag vet inte hur mycket ni vill höra om det här, men till exempel, för idén var bara så här. Idén var bara, ja, det bara kokade, jag kände mig som den där på bilden där. Du vet, det kokar i huvudet, man har idéer ibland. Känner ni igen det? Ja, det är bra. Nej, okej. Okay. All right. Men i alla fall. Så jag fick idén och tänkte så här, nu kan man testa av den på sociala medier. Så jag skrev den där bloggposten och då fick vi respons på det. Och tänkte vi tar det ett steg till, okej, okay, vi gör det här eftersom vi fick bra respons på det på sociala medier. Och du vet, började ringa tidningen och sådär. Vi gör projektplanen i livesändning. Så vi livesände en kväll då på Ustream och så hade vi människor med oss från hela, ja man kunde ju vara hela världen. På en live-chat så gjorde vi hela projektplanen då i en klot som vi använde som verksamhetsplaneringsmodell i ett Pirate Doc-dokument där alla fick vara med och skriva och diskutera i realtid. Också för att involvera nätverket. Och sen så var det många som sökte. Ja. Så kan man också göra. Men det är det här som är det viktiga. Alltså, om man går ut och så säger man så här att jag skulle vilja veta vad ni tycker om det här. Då vill man, då måste man vilja veta det. Man ska vara glad om människor reagerar. Det sa jag så faktiskt till vår kommunjurist börja blogga. Det var lite roligt. Han kom och sa, jag tänkte att jag ska börja blogga. Ja, nu gör det. Jag tycker vi har för dåliga nätverk här, juristerna i Sveriges kommuner. Ja, så han bloggade. Men i alla fall så här. Han ville att man liksom skulle kolla det som han skrev. Men det kan vara bra om det är en stavfel någonstans, sa jag. Det kanske jag sa i kyrkan. Jag stavade till exempel fel till professionell i en rubrik här för ett tag sedan. Det är ju verkligen det ord man inte får stava fel till. Men rättstavningen tar inte det i rubriken i WordPress, tror jag. Hur som helst. Men du ska inte vara klar med det som jag vill säga. Alltså, det behöver inte vara liksom en färdigproducerad text. När man går ut. Man ska vilja veta någonting. Man ska inte bara berätta hur fantastiskt allting är och hur bra man hittills har tänkt. Utan man ska vilja veta någonting. Och jag gör jättemånga felaktiga blogginlägg på det sättet. Att jag berättar hur någonting är. Och då får jag aldrig några reaktioner på. Men när jag verkligen går ut och vill veta, då syns det i reaktionerna också. I kommentarerna. Och det är väl det som man primärt ska använda den kommunikationsformen för. Annars kan man ju lika gärna, du vet som föreläsare brukar jag säga, ja, ska vi ta fika nu eller? Ska vi? Alltså är det här verkligen en fråga som är öppen för diskussion? Eller varför ställer? Om jag säger nej, så här, kommer vi inte att göra det då? Ja, man ska inte ställa frågor som man inte vill ha svar på. Det kan vara en ganska grundläggande regel. Så, det var lite om medskapande och QR-koder. Har ni några frågor? Kollegorna skulle känna sig mellan att jag hinner inte med allting.
precis. Nej, men det jag tror att du gör en helt riktig analys av Katrin Holm och vad de tycker om mig där och så utan att ens ha varit där. Så att jag tror precis att det är på det sättet. Och just den här reaktionen, det spelar ingen roll vad jag gör, för du har redan gjort det. Det är något av det värsta man kan göra som ledare liksom, för att verkligen hämma kreativitet hos människor. Försök att hantera det utifrån inspiration bara, inte utifrån krav. Vi har aldrig tvingat någon att göra de här sakerna. Men en annan reaktion är, på tal om det, alltså tanken är att ni ska göra någonting med det här. Jag kommer att ha kvar den här tills ni fattar vad ni ska göra med den här bilden bakom. Men en annan reaktion är att det blir alldeles för mycket information. Vad är det jag som medarbetare i Katrineholms kommun ska läsa? Måste jag läsa kommunchefens blogg till exempel? Det ingår det i mina arbetsuppgifter? I så fall, vilken tid ska jag göra det på? Ja. Så att det är en reaktion. Därför skapade vi de här RSS-flödena för att det skulle bli enklare. Jag kan säga att jag har kört den här grejen som alla håller på med här nu ett antal gånger och den har aldrig misslyckats hittills. Förstår du? Men tryck nu då. Jag trycker. Rop bingo! Härligt! Den är lite på tal om medskap. Vet du, då ska du vinna en pris här. Ja, det är en bok av Jovan Radomir som kommer från Katrineholm och är Katrineholms ambassadör. När man har klarat det där så står det ropa bingo. Ja, så hon gjorde här. Som är ambassadör för Katrineholm. Han har skrivit en bok om mat från Balkan och sin resa där. Så att, varsågod. Och så är det lite reklam för Katrine Holm. Ja, men så att det är absolut. Men så är det överhuvudtaget som ledare. Det går inte att svara på den frågan jag ställde. Nej. På ena sidan. Nej. På andra sidan så det med reaktionen är kanske. För det självklart kommer att båda delarna. Det är ju skönt att säga att du är prestigelös här. Det kan säkert dina kollegor bekräfta eller inte. För jag tror att det är jätteviktigt i det här. Och också det här hur mycket tid ska jag lägga på att läsa din blogg eller inte. Och om jag är helt ovetande om det du skriver, det är jag en sämre medarbetare i Katrine Holm. Men jag har ändå ett annat jobb att sköta. Precis. Alltså, jättesvårt. Det är viktigt för min dag. Men i Eskilstuna har vi också en kommundirektör som bloggar. Ja, just det. Ja. Ja, och jag kollar den lite då och då, för det är ungefär så man har tid till att kolla lite då och då. Eller flera läser ju den och man kan ju tipsa varandra när det är något intressant som är också. Och det är ju, man får ju mycket information kan jag känna där, som tar tid innan det tränger ut i organisationen. Det kommer snabbare informationen framförallt. Så det är värt att läsa det. Det är värt att ta den tiden. Och så kanske inte alla medarbetare har den tiden. Men det är ju i alla fall värt att ta del av, tycker jag. Jag tycker att Per är en fantastisk bloggare. Men han skriver ganska långt och krävande. Han skriver på torsdagarna om sin vecka. Va? Sen skriver han på söndagarna med reflektioner. Jag tycker att hans söndagsreflektioner läser jag ofta. Jag gillar dem. Men jag skriver oftast korta saker. Så det ska jag inte ta mer än ett par minuter och läsa om det är bra. Liksom. Så här, om det är kommunikation man är ute efter. Ja, men det, så ska jag väl säga. Till och med på Sollentunas kommunchef där så har han sitt sommarbrev, sitt vårbrev. Och det ligger liksom på intranätets högra översta hörn hela tiden. Men det är så där, skulle ju vara skoj att läsa men orkar jag? Nej, jag hinner inte just nu. Alltså kunde man få den där RSS-feed där man fick som blänkar hela tiden, då kan man ju som du sa gå in när man hittar något mer intressant. Vi sitter ju här för vi tror på den här formen av kommunikation, men att det får liksom, att få det, att det är accepterat i alla leden på ett prestigelöst sätt. Ja. Men sen också detta att
du det var inne på det, men du och redan här blir ju en för alla medarbetare. Mm. För jag menar, det är 8500 medarbetare i kommunen, och hur många träffar kommundirektören? Mm. Och vet vem det är? Alltså det blir inte som i USA, utan det blir nog Per. Man pratar om Per istället, istället för kommundirektören. Alltså det blir en person då som man lär känna lite mer. Och det är ju också en balansgång. Det är viktigt, samtidigt som att vi vill ju inte ha ett ledarskap som upplevs som toppstyrt, där allt liksom ska utgå ifrån den högsta ledningen och det är liksom Pers ord som gäller eller Mattias ord som gäller bara, utan det måste finnas utrymme för ledarna i hela organisationen. Nu tycker jag inte Per skriver på det sättet, men han ger ju sitt perspektiv. Ja, ja, nej, men det är ju också knepigt när det är tvärtom. När man själv, när man nere i organisationen sitter på mer kunskap än vad det finns uppe i organisationen. Så man kanske till och med kan uppleva som ett hot. Eller, jag twittrade ifrån en arbetsmiljöutbildning vi hade, och sen gick jag fram sen och sa att jag hade gjort det, och liksom, är det okej? Okay? Lite blink, blink. Och det var ju katastrof. Liksom. Och det hände, men om man vill, nej, det där får du göra på din fritid. Och då var ju, jag menar, det var ju ingen, inte kommunledningen där, men någonstans så har man har inte kommit så långt som till Twitter än. Hur ska vi förhålla oss till det här? Jag känner man har inte så mycket kunskap. Men då har det inte så mycket med Twitter att göra, utan det har med uppfattningen om öppenhet egentligen att göra. Det här var ju bara för oss. Nej. Nej, jag tror att man tror att sociala medier, det är något man sköter på sin fritid. Jaha, okej. Okay. Mm. Ja. Eller så är det farligt. Eller att man blir uppväxt. Ja. Det är jättefarligt. Hur mycket tid lägger du på ditt engagemang i sociala medier ungefär? Jag får nästan alltid den frågan, och jag tycker alltid den är svår att svara på. Jag, normalt sett, mitt jobb går ut på att möta människor, och det gör man liksom mellan 8 och 17. Så förra veckan räknade jag 27 möten mellan 8 och 17. Så det är det normalt sett som jag gör. Liksom. Jag får människor att mötas, det är mycket mitt jobb som kommunchef. Där, inom ramen för den tiden, så skulle jag säga att det lägger en kvart ungefär på att liksom vara uppkopplad så. Mm. Sen plingar det ju till under tiden som jag sitter i ett möte. Jag stänger av så det inte låter, och är det så att jag inte är 100% engagerad, så kan jag ju svara då, men då blir det mer en del av det jag gör. Mm. Sen lägger jag ju tid utöver det. Jag börjar på morgonen och scannar igenom lite vad det är som har hänt. Mm. Så här. Precis som jag kommer lite till den rutinen sen. Jag sköter ju hela min omvärlds, eller stora delar av min omvärldsbevakning den vägen, och sitter ju gärna på kvällen. Jag sitter i soffan liksom och läser lite nyheter och sådär, och så kan jag skriva en liten kommentar, och då publiceras det automatiskt på bloggen. Det ser ju ut, det är ju fantastiskt, det ser ut som att man jobbar jättemycket på sociala, eller man gör jättemycket på sociala medier. Det brukar vara sådana reaktioner, du gör nog ingenting annat, och säger såhär, men du, kom med mig en vecka för att se vad det är jag gör. För att det handlar helt enkelt om att inte göra det till en separat process. Ja. Jag tror att i slutändan, liksom så här, hur mycket tid lägger du egentligen på att prata? Ja. Så bara, hur mycket tid lägger jag på att prata? Alltså, man ser det inte som en separat process, utan som en del av det som vi gör. Mm. Eller? Mm. Nu är det en liten grej i sin kompon. Du ser väl din blogg eller Twitter som att du pratar? Eller? Ja. För du skriver inte, du pratar. Ja. Och pratar är inget svårt. Nej. Att skriva är svårt. Mm. Tack. Mm. Precis. Det är ett problem med digital, eller med skriven kommunikation, att den är mycket svårare på det sättet, för att många tolkar just det skrivna ordet. Ja, det är ni experter på, som så mycket sannare än det sagda. Det är förplippigare. Ja. Ja, lite kort om det här med tjänstemän och politiker. Det är olika, som ni vet, i olika organisationer, och ni har ju olika med era chefer och sådär, vilken roll ni har i organisationen. Hos oss är det så att jag fick, när jag blev kommunchef i Katrineholm, ett tydligt uppdrag att kommunchefen måste ta ett större engagemang på den externa arenan. Och i slutändan så styrs det av sådana saker som exempelvis vår delegationsordning här, att jag har ett ansvar att representera kommunen utåt. Och det gör jag i verkställighetsfrågor, men jag gör det bland annat på sociala medier, men förstås i andra former också. Så att det är en uppgörelse som vi har, och i Katrineholm är det ingen som tvekar på vem det är som beslutar. Vi har en oerhört stark KS-ordförande som i sig inte är engagerad på sociala medier.
Men det är ingen som bor i Katrineholm som tror att det är jag som styr kommunen. Och jag har faktiskt, vad jag kan komma ihåg, aldrig blivit anklagad för att ge mig in på den politiska arenan. För det skulle man ju kunna tänka sig, eller hur? Men det är ju det som vi brottas med hela tiden. Jag som har ett sånt jobb som är precis i gränslandet mellan... Jag är den enda som anses av politiker i Katrineholms kommun. Alla andra anställs direkt eller indirekt av mig. Så jag är ju så att säga den som ska hålla den politiska. Det är det svåraste som är i en sån roll egentligen, att gå den balansgången. Mm. Och om man klarar det vanliga livet, nu är det, men ni förstår, när man möter människor så här, då klarar man det väl sannolikt på sociala medier också. Det är inte så stor skillnad. Men det är olika i olika organisationer, det är väl det som jag vill ha sagt egentligen. Att det behöver absolut inte vara rätt att göra så här som jag gör i er organisation, utan alla måste hitta sitt sätt. Och någon har ju, det finns ju de som har mycket mer delegation än vad jag har som kommunchef eller kommundirektör att vara ute och ta debatten. Och då kan man göra det ännu mer offensivt. Ibland blir ju svaren lite torftiga, kan jag säga, när man måste hänvisa till någon annan. Men det människor framför allt har synpunkter på i kommunal verksamhet, det är inte vad vi gör, utan det är hur vi gör det. Inte om vi ska ha snöskottning, utan hur den fungerar. Ja, så var går gränsen mellan mig som privatperson med personliga åsikter och mig som representant då, för en offentlig organisation? Det är lite zoomt på den här kanske. Jag funderar jättemycket på det här. Jag sa att jag skulle återkomma till det här namnet kommunchef, eller som ju är en roll, men som jag också använder som namn på min Facebook, på Twitter och även bloggen. Så här presenterar jag mig på bloggen. Människa, pappa, man och Katrineholms kommunchef i den ordningen som möter du mig här. Det betyder att denna blogg är mina personliga reflektioner, vilka i hög grad påverkar mitt uppdrag i Katrineholms kommun. För kommunens officiella hållning, se katrineholm.se, som vi pratade om förut. På Twitter. Människa, pappa, man och Katrineholms kommunchef i den ordningen som möter du mig här. För kommunens officiella hållning, se, och så har ju vi ett Twitterkonto som jag flödar våra nyheter från webbplatsen och där vi har andra officiella uttalanden som vi gör. På Facebook. Här på Facebook finns jag i denna profil både som privatperson och som Katrineholms kommunchef. Det betyder att jag gärna är din vän här, både om du vill det utifrån att vi är just vänner eller att du vill hänga med och ha synpunkter på vad jag gör i min yrkesroll. Vissa inlägg ser dock bara mina nära vänner. Och sen varför det är på det här sättet. Min absoluta uppfattning är att världen alltid skapas av människor och att relationen alltid är med personer, aldrig med yrkesroller. Därför är jag även ingen roll som kommunchef personlig. Om du bara, det är lite värdering då, om du bara vill ha kommunens officiella uppfattningar så finns de på facebook.com/katrineholm.se. Så det där har varit viktigt för mig att göra en tydligare distinktion på. För där har det blivit mycket insändarstormar eller liksom diskussioner i, framförallt i media, men också hos människor förstås i Katrineholm kring som tycker att sånt här är konstigt. Allt från när jag hade en period när jag skrev varje söndag något som jag kallar för nära, där jag skulle berätta lite närmare hur det faktiskt är. Att arbeta som kommunchef och att vara Mattias Jansson. Och då kunde jag ta så här exempel liksom på vad man hade gjort på en vecka. Så där. Och då vet jag att det var någon som skrev att och jag gick in på den där bloggen och han bara beklagade sig om hur jobbigt allting var. Eller Katrineholms-Kuriren som hade på sin första sida, halva sidan var en iPhone som de hade fotograferat med en tweet som bestod tycker synd om mig själv, äter godis. Som var skickad 21.30 på kvällen, men iPhonen hade så att det var 16.06.
Så att det finns ju en ja, det där är en lång historia varför vi gjorde så. Ni kan, om ni går in på min blogg kan ni söka på KK-gate så får ni hela historien. Så det var en liten katastrof. Som faktiskt nu skrivs, är med i litteratur som används på journalisthögskolan. För att det blev brytpunkten mellan den nya och den gamla journalistrollen. Eller kom in väldigt bra i den i alla fall. Men det där är svårt för människor utifrån de här tre kriterierna. Att vara personlig, att vara öppen och att vara medskapande. Man läser de här sakerna. Varför ska kommunchefen definiera livets mening? Det är ju jättekonstigt. När du började med det här, var du bekant med alla de här olika medierna? Eller gjorde du det för att du var bekant med det, eller gjorde du det och sen lärde du det under tiden? Jag hade ingen aning. Jag har aldrig använt Twitter, aldrig bloggat, aldrig... I stort sett inte använt Facebook heller. Jag hade ju något Facebook-konto och sådär, men lite mer. Så att det har jag lärt mig det under vägen. Så jag tycker det är kul att lära nya saker. Så att, nu kan jag bygga en egen blogg till exempel. Det kunde jag inte innan. Fast jag har hjälp. Jag ska säga det också. Jag har hjälp. Både av hela organisationen förstås. Men vi har haft en person hos oss i nästan ett och ett halvt års tid som är expert på sociala medier som har byggt upp mycket av våra kopplingar och sådana saker. Det tror jag är bra att ha när man ska börja. Ja? Skiljer sig din Facebook-sida så att säga ifrån Katarina Holms officiella Facebook-sida, alltså i tonfall och tilltal? Använder du båda? Eller du använder bara din och sen så är Katarina Holm... Ja. Jag skulle kunna tänka mig att använda båda, men jag gör inte det just nu. Det är... gör jag inte. Vi svarar alltid med vem vi är som svarar på Katrineholms Facebook-sida. För att vara person, även om man har en offentlig. Så att det står liksom, om jag svarar så står det slash Mattias liksom. Eller Mattias Jonsson. Men annars är det inga som använder personprofiler så utpräglat som jag gör. För mig så är det här mycket lärande. Alltså jag lär mig otroligt mycket. Jag skulle nästan kunna spetsa till och säga så här. Om ni känner att ni använder digital kommunikation och det tar tid för er som ni inte får igen på ett eller annat sätt. Exempelvis genom att ni lär er saker. Då tycker jag inte att ni ska hålla på. För det finns ingen egenvärde med att använda sociala medier. Enligt min uppfattning. Om ni inte ger saker för dem som ni är till för eller för er själva. Så håll inte på med det. Det finns inget egenvärde i det. Det här är Hegel. Tes, antites och syntes. Ja, man har några hopp på nacken om man säger så. Men jag tycker att den är bra. För den på något sätt så sammanfattar den det som jag har försökt säga här ett tag. Att när vi, om vi ska se det som ett samtal. Så måste vi inse att vår första inställning där. Vår första åsikt är en tes. Som förhoppningsvis möts av en antites, precis som i kommunikation i övrigt. Och sen skapar den en syntes. Så, som är klokare när vi har gjort de där sakerna tillsammans, eftersom vi tror på medskapande. Så tillsammans blev det där klokare än vad vi var från början. Men om vi tror att det vi ska blogga om, eller det vi ska skriva upp något klokt på Facebook om, är vår syntes. Så tycker inte jag att det lämpar sig för att använda på sociala medier. Då kan man skriva det på sin webbplats lika gärna om man har bestämt sig för det. För då är det en information som man ska ha ut. Så det är ett annat sätt att se på det. Men det är ju en enormt möjlighet att knyta och upprätthålla kontakten med väldigt många människor. Och jag brukar, har ni lyssnat på Troedsson? Ja, du gillar, säger jag. och paradigmmäklarna, han brukar säga att i framtiden, alla kan allt. Framtidens kompetens är förståelse. Det var lite som vi också pratade om på lunchen idag. Alltså närheten till kunskap är ju stor för oss idag. Men vi måste ju ha en viss bildning för att veta ungefär vad det är vi ska söka. Och så måste vi ha förståelse för hur saker och ting hänger ihop.
Det är det som är vår främsta kompetens idag. Och när vi knyter upp ett stort nätverk med människor, både om vi har kloka människor i rummet bredvid oss på jobbet eller på en tidigare arbetsplats som vi kan lyfta luren och ringa, eller och vi använder oss av sociala medier, så har vi ju tillgång till så många människors kompetens helt enkelt. Så många människors kunskap. Så jag kan när som helst dygnet runt ställa en fråga och sannolikt få någon variant på svar. Igår kväll så jag satt med en kod på en, jag skulle embedda en video på bloggen och den började spela automatiskt så jag fattade inte HTML-koden där. Då bara skickade jag ut det och så efter några minuter så fick jag ett svar. Jag brukar ta som typexempel, jag skulle invika Snilleblixtmässan i Katrineholm för ett tag sedan. Och så satt jag på kvällen och var helt tom i huvudet. Och jag skulle säga någonting klokt och jag var inte förberedd för egentligen var det KS ordförande som skulle ha gjort invigningen. Och jag ville inte bara säga välkomna, så jag bara skrev det så här lite uppgivet på Twitter. Ska inviga Snilleblixtmässan imorgon. Vet inte vad jag ska säga, någon som har uppslag. Och pang, så hade jag 10 uppslag. Jag till och med fick en PowerPoint-presentation av en person som kopplade ihop fantasi och kreativitet utifrån något som Einstein hade sagt med lite tester och så här. Han skrev också att jag sitter på tåget från 6:58 imorgon. Så du kan ringa mig så kan vi prata om det. Vilket jag också gjorde och jag drog honom. Det är fantastiskt bra. Så att det finns mycket liksom. Man kan komma närmare kunskap hos andra människor. I de här nätverken. Så att det är bra. Vissa hävdar ju att vi hänger ihop med hela världen. I 6 steg. Alla människor. Så att. Och jag har faktiskt forskat på det. Vet ni att bara den. Det faktum att en människa har många kontakter med andra människor driver fram goda gärningar. Det är inte så mycket arten på relationen, utan bara det att du har relationer med andra människor gör att du automatiskt agerar på ett godare sätt. Ja? Ja, men jag undrar, vad använder du dig av för verktyg när du är på sociala medier? Sitter du vid din stationära dator eller... Just nu så använder jag mest den där iPaden. Ryktet har nått mig att man i Katrineholm inte får ha iPads eller iPhones. Än så länge. Det kommer in i vår servicekatalog iPads från årsskiftet. Men vi har testat olika. Jag såg till att jag fick testa iPad. Det brukar vara. Ja, men vi har testat några olika modeller. För vi ville testa Android om vi kunde få det att funka bra också. Det kommer nog också att finnas med i servicekatalogen. Vi har så här intäktsfinansierad IT-verksamhet. Så att det är bara att de prissätter det och så. För vi måste ha service på dem också. När det gäller iPhones så tittar vi till nästa upphandlingsomgång så kommer vi göra på det sättet att man får välja iPhone men då får man faktiskt lägga till 1500 kronor själv. Vi går upp till en telefon som vi ger drygt 4000 för tror jag. Och iPhonen ligger över det. Och då om man har det personliga intresset och man får ju använda telefonen privat också så får man köpa en iPhone. Tänker vi. Många företag köper på det sättet. Men vi har inte det, ligger det, för det blir för kostnadsdrivande helt enkelt. Men du får en Samsung Galaxy 2, S2 eller vad heter den, det är en bra telefon också. Det är inte riktigt lika bra. Ja, men jag har vår Android. Vi använder telefonen, och så använder jag paddan, och sen så använder jag vanlig dator. TweetDeck för Twitter. WordPress kör jag alltid direkt att jag loggar in i så att säga. Plus att jag har olika såna här bloggade här makron i mina webbläsare så att om jag är på en sida så kan jag bara klicka där på det bokmärket så lägger den automatiskt över det som ett inlägg i WordPress. Och så kan jag skriva en kommentar till det och så bara trycka publicera så går det ut direkt på bloggen. Det är så mycket såna här smarta saker. Facebook kör jag i webbklienten mest. Nu kom det ju en Facebook-app till iPaden här i förrgår som jag testar. Som ser ganska bra ut, men annars så är det jag använder.
Sen olika tjänster kopplat till det där som jag sa med video och bilder och sånt där. Men där finns säkert, kanske får lite tips sen. På tal om det så har vi sökt bibliotekschef i Katrineholms kommun. Och om det nu skulle vara någon i det här kreativa gänget som fortfarande är intresserad så kan man fortfarande meddela det till proffis Eva Andersson. Menar du att vi kan få påverka annonsen? Jag tror att det är ledningen som är på vår kulturförvaltning, att det kan finnas stora möjligheter att i alla fall påverka innehållet i det här arbetet. Men vi har bra sökande också, men och jättebra alltid... bibliotek har ni. Ja. Superbra bibliotek. Ja. Det kan jag rekommendera. Mm. Det är bra. Det var tokigt att den där zoomar in lite mycket. Våga trycka på autosynk, tänk om allting. Det är bara teknik. Alltså det är bara teknik. Så ni är välkomna att börja jobba hos oss också. Jag kunde inte låta bli, det är så bra gäng. Frågor? Då tänkte jag gå över och... det blev mycket frågor, Christer. Jag har ett par pass till. Kan vi köra på ett tag till, eller? Seriöst. Är ni jättetrötta? Nej. För i så fall kan vi dansa lite. Digital delaktighet då. Vi satsar så här jättemycket på att engagera oss på de här olika sociala medierna. Och så fick vi de här reaktionerna från människor. Att man tyckte att det var konstigt. Jag är inte på internet och sådär. Och då har vi haft en satsning under en längre tid på just vårt bibliotek kring digital delaktighet. Men vi valde att från kommunledningen engagera oss 100% i det genom ett politiskt uppdrag då till budget 2011. Där jag som kommunchef har ett samordningsansvar för våra insatser när det gäller digital delaktighet. Det är bibliotekschefen som då leder den arbetsgruppen som vi har där. Och där gör vi många olika insatser. Vi är också med i Digidel 2013. Då. Målet är att vi ska nå 50% av de 15% som idag är digitalt utanför det digitala samhället, det vill säga inte använder internet i .se. Och det betyder att vi under den här perioden ska nå 1742 Katrineholmare med våra aktiviteter. Och då har vi gjort det på väldigt många olika sätt. Det som har fungerat bäst hittills, det är det som ni säkert känner igen många av er, det här att man har drop-in och man får komma med just sin fråga kring hur man använder dator eller man söker information just kring en specifik fråga. Där har vi jättemycket folk som kommer. Och där har vi tänkt så här, att det ska inte bara vara så att det är de som arbetar på vårt bibliotek som får möta de här människorna, utan det är viktigt i vår organisation att människor i vår organisation möter de människorna som faktiskt har ett digitalt utanförskap. Så därför så samorganiserar vi det mellan olika förvaltningar så att vi har alltid någon från IT, någon från vuxenutbildningen och alla från olika förvaltningar som bemannar. Vi har 4 arbetsplatser då. Där man får komma och ställa sina frågor. Vi har köpt en dator till pensionärernas hus. Så har vi lite handledning där. Vi har haft olika föreläsningar, bland annat Troedsson. Nu senast Annika Dopping. Tänkte vi att det skulle ju nå de lite äldre människorna om digital delaktighet. Men det kom 20 personer, så det kostade lite drygt 2000 per person. Vad har vi gjort med? Vi säljer våra datorer från kommunen till de som har försörjningsstöd idag för 300 kronor. Fungerande bärbara datorer istället för att de går direkt till överskottsmarknaden.
Ja, vi har massor av olika. Ni kan läsa på vår webbplats också. Det här är ju från invigningen där. Några av oss var i alla fall. Vilken del. Jag tror att man måste förhålla sig till det här också. Att det är ju inte så, vi pratar om digitalt utanförskap eller digital delaktighet. Men jag kan tänka mig att ni möter många människor som har ett analogt utanförskap. Det vill säga som enbart konsumerar digital information. Och, håller du med om det? Så det gäller ju som offentlig organisation att vi möter båda de här grupperna. Men vi tänker så här, det som blir lite moment 22 i vårt arbete med digital delaktighet, det är att vi försöker frälsa människor kring digital delaktighet digitalt. Mm. Ja. Är inte det lite märkligt, eller hur? Så vi tänkte, hur kan vi analogisera våra digitala kanaler? Eller rättare sagt, jag skrev en bloggpost, jag hade en idé, och den har vi realiserat nu. Så att då har vi gjort en tidning som heter Nätet för mig, som har gått ut med sitt första nummer nu. Som handlar om, det är 4 sidor, som handlar om att våga, vilja och kunna. Och jag har med mig några ex här om ni vill se. Ambitionen med den här är att sammanfatta då våra digitala kanaler. Vad hände på nätet för dig som inte har snappats upp i det analoga? Till exempel, det kan vara nyheter eller diskussioner eller så som har varit. Det bygger på de första numren, bygger på att våga. Sen bygger vi på med vilja och sen bygger på med kunna. Vår ambition med det här är att allt relationellt material eller allt material som finns i den här är fritt att kopiera för alla som vill göra det. Det finns också på, kan du ta fram den här, nätet.katrineholm.me. Där så har ni hela tidningen. Den är helt fri att kopiera, texter och allting sånt. Och vi kommer att lägga upp den om vi får fortsätta med den här satsningen. Så att man på den sajten kan plocka ihop sin eget nätet för mig. Med allt material här om man vill göra något motsvarande. Vi hoppas att få stöd från .se för att driva det här projektet vidare då. Det är inga konstigheter i den där tidningen. Och vi kör några provnummer nu för att se om det här fungerar. Men den går ut till 35 000 ex då, till alla katrineholmare. Och den går ut som en bilaga när det är totalutdelning av vår lokaltidning som går upp både till Vingåker, Katrineholm och Flens kommun. Och det är ett sätt för oss att försöka att nå de som konsumerar information analogt, att nå dem analogt och att analogisera våra digitala kanaler. Men vi har mycket andra satsningar där också. Några frågor när det gäller digital delaktighet? Vem är det? Du sa det, men jag missade information. Vem är det som driver det här projektet hos er? Det är jag. Det är du. Som gör det just nu då. Och sen så har vi vår samordningsgrupp med representant från alla förvaltningar. I stort sett alla förvaltningar med som redaktionsråd då. Och den samordningsgruppen leds av vår bibliotekschef. Men det är jag som är beställare just när det gäller nätet för mig. De här exemplen som du sa är på sånt som ni gör, det fanns på någon hemsida. Mm. Det finns både på katrineholm.se och det finns på Digidels webbplats. Ja. Där lägger man upp då, så till exempel det här exemplet finns beskrivet där. Ja, det är viktigt. Ditt sätt att kommunicera då, finns det någon parallell liksom, någon analog parallell för dig? Vad häftigt, berätta här. Nej, men jag tänkte, du har liksom valt de här sociala medierna, men du har inte tänkt att du ska göra någon, att du ska ha, göra det. Ja. Det här tycker jag, eller så här tänker jag, analog. Ja, det skulle man kunna tänka sig. Jag har funderat på en sak och det var jag har fått feedback på min blogg. Nu var det ett nytt utseende på den där.
som jag visade idag, vi gjorde om den i helgen, att den är komplicerad och sådär. Och sen så, de som verkligen lyckas digitalt kombinerar ju precis som du säger, analogt och digitalt. Jag tänkte så här, att jag skulle kunna ha i hörsalen då, att man fick komma och så går vi igenom blogg, alltså att veckans bloggposter eller månadens bloggposter så här. Så istället för kommunchef.com så blir det kom till kommunchef. Ja. Eller något sånt. Men jag är lite osäker, lite orolig att ingen ska komma. När man är på konferenser så ser man ju såna här Twitterflöden, ja, på stora skärmar. Det kan du väl också ha? Absolut. Ditt Twitterflöde som bara rullar. Det finns här, jag håller med, alltså jag förstår båda tankarna, det är fint och sådär, men det blir lite så här, jag känner ibland lite att det kan bli så här personkult grej liksom. Jag vill inte bli allt för, nej. På något sätt så tänker jag så här att just nu så kan det vara intressant att det finns en kommunchef som beter sig på det här sättet. Det är sannolikt inte så intressant om ett eller två år, utan det människor primärt är intresserade av, det är sån verksamhet som ni bedriver, eller det är våran skola, det är vår äldreomsorg, det är liksom, det är där poängen med att använda de här typen av kanalerna primärt finns. Sen kan det vara viktigt att någon, ja, visar vägen, eller man kan använda det som ledare, så jag tror att det kommer att utvecklas åt det hållet, så att säga. Så att jag vill inte göra för mycket till en maktplattform, eller så uttrycker jag mig. Just den idén har jag nappat på, och då kan jag tänka mig att under kantinaholm.se och ert kommunala Twitterflöde, ja, att det kommer Twitter ifrån dig, från, ja, juristen, ja, ifrån alla, att, ja, ett sånt rullar i kommunalhuset och på biblioteket. Precis, och där har vi en samlad då, just Twitterflöden, de spammar ju ner hela det här RSS-flödet, så det har vi faktiskt inte i RSS-flödet, utan där har vi en lista på vår Katrineholm-SE Twitterkonto, så finns det en som heter medarbetare Katrineholm, och där har vi, alltså ni vet, en lista på Twitter. Och där har vi flödet från alla medarbetare i Katrineholm. Men det där är intressant. Man brukar lägga upp en sån här Twingly Channel, som det heter då, på, när man är på konferens. Som tar just en viss hashtag. Alltså det är en sån här staket då, och sen, ja, en viss etikett på Twitter. Och sen så ser man då vad flödet säger bakom där hela tiden. Det brukar vara så på vissa konferenser som jag pratar om. Det är lite, när vi pratar på, då kan folk börja skratta så att någon som står där. Ja, så kan det vara. Vi har pratat lite om digitala värderingar. Vi har pratat om att vilja är A och O. Det går inte att tvinga någon till att göra det här, för att, eller det går. Alltså, som chefer har vi ju makt, men jag skulle inte råda någon till att tvinga någon att använda sociala medier. Därför att det går inte att tvinga någon att vara personlig eller att vara öppen och att vara medskapande. Så det är liksom moment 22 i det. Så vilja är A och O, skulle jag säga. Jag har en föreläsning, ligger på bloggen, på 1,5 timme om hur man får med sin organisation på det här, om ni är mer intresserade av det. Som bygger på teori kring förändringsarbete. Exempel blir utpekande, det kan vara lite intressant att prata om då. För det är ju så här att om jag gör reflektioner i sociala medier som är externa, så gör jag utifrån min situation, det jag har varit med om. En väldigt stor del av min vardag spenderar jag på mitt jobb. Det vill säga, jag skulle här kunna använda din fråga som ett exempel, till exempel här om ett amerikanskt ledarskap. Och då skulle du kunna känna dig utpekad där. Ja, förstår ni vad jag menar? Ja, det kanske inte just det, men förstår ni vad jag menar? Det kan hända saker på en arbetsplats. En medarbetare kommer för sent till exempel till ett möte med mig, och på kvällen så skriver jag en bloggpost om att stjäla den utmätta tiden. Det här är sant alltså. Ja, och så kommer hon till mig, var det mig du menar? Och det är inte så himla bra, va? Utan då måste man ju ta det så här först, liksom. Tänker jag. För man kan aldrig pådriva någon annan öppenhet. Man kan bara definiera sin egen öppenhet. Det är viktigt också. Till exempel när jag publicerade den här utvärderingen om mitt ledarskap. Då frågade jag alla som hade svarat. Eller som, jag visste inte vilka som hade svarat, men alla som hade fått den. Och det var någon som hade något emot att dela ut den. För det är ju också rena kommentarer. Så här, det här tycker jag att du ska ändra, Mattias. Och så där. Och det kan ju, ja, man ska ha respekt för det. Man kan inte bara definiera någon annans öppenhet.
Men exempel kan bli utpekade när man använder sociala medier som ledare i en organisation. Det underlättar för en visionär syn. Alltså om man har det här sättet att kommunicera så underlättar det. Alltså man kan nå ut till människor precis som en pärla. Du förstår lite hur han tänker, vad det är som händer och sådär. Och då kan man nå ut till så många människor på ett kortare sätt för att få ut det. Och när man får den uppfattningen om vad ledningen tycker och tänker i olika frågor så blir ju konsekvenserna av ledningens handlande eller av ledningens tänkande blir mer förutsägbara. Om du ska hitta att hitta rätt i maktens korridorer. Det gäller att skapa en förutsägbarhet kring hur er ledning kommer att agera i olika frågor. Frågor? Det där förutsätter ju uppriktighet. Jag menar, jag skulle ju kunna skapa mig en image på nätet som vi inte har någon koppling till. Ja. Ja, visst, jag kan vara jättevisionär och demokratisk och kreativ, och i verkligheten så är jag ju liksom bibliotekets Machiavelli. Ja. Ja. Fråga min personal för att se. Men jag frågar min personal också, det finns de som uppfattar det. Och mig också, absolut. Och det brukar de kommentera på de här posterna också då. Så det är bra att få det perspektivet. Till exempel i den här utvärderingen av mitt ledarskap så var det någon som kraftigt tyckte att tog avstånd från hur jag hade hanterat ett personalärende till exempel. Som tyckte att jag hade gjort det jättedåligt. Det är jätteviktigt att lyssna på det. Men det gäller ju att det hänger ihop och att man kan ta feedbacken. Alltså, som sagt, liksom, det måste bygga på att man vill vara öppen och man vill ha feedback. Jo, men alltså, jag menar, det kan ju bli ett litet demokratiproblem det här när du inte bara är tjänsteman utan du som person, vi som personer blir också viktigare. Vi ska bygga vårt eget varumärke och det ena och det andra. Och jag menar, det finns säkert väldigt kompetenta och dugliga både kommun- och bibliotekschefer som... Ja, alltså det är helt andra egenskaper idag. Alltså det sociala, det märker jag också när jag anställer bibliotekarier, då säger jag vi måste ha någon som är framåt och social, bygger vårt varumärke. Och det finns inte så mycket plats längre för de här som har en annan personlighetstyp, som kanske en gång i tiden anställdes på bibliotek och idag blir det nästan liksom lite så här, nej. Det här är ingen färdig fråga, det är inget färdigt, men det är tankesvårt. Alltså vad händer med oss som tjänstemän och vad händer med demokratiska, vad händer med just att det ska vara grundat på meriter och sådana saker när vi som personer blir så väldigt mycket viktigare att fokusera på? Alltså, jag tror att det enkla svaret är att det betyder så mycket vilka vi är som personer och allting annat som har med roller och det som har varit sen industrialiseringen och så. Det är väl först då som vi liksom har särskilt oss som privatpersoner från en yrkesroll så att säga. Jag tror att det där kommer att liksom det är på väg tillbaka där vi kommer att acceptera att det är mer människan som har betydelse. Sen kan man ju välja att inte tycka om det eller tycka att... En diskussion som jag ofta har med medarbetare det är att skillnaden på att vara framgångsrik och vara uppskattad. Alltså väldigt många människor gör ju väldigt goda jobb, men det är ingen som ser det. Att de är inte tillräckligt bra för att marknadsföra sig själva. Och det är ju en filosofisk fråga huruvida man ska dömas och bedömas som människa utifrån vem man är eller vem människor uppfattar att man är. Tvärtom. Va? Eller tvärtom, en del som är väldigt bra på att marknadsföra sig är rätt så tomma. Ja, det är rätt. Nej, men bildmässighet. Det blir viktigare och viktigare. Jag menar, i vår bransch så vet vi att när det gäller författare. Alltså en gång i tiden du kunde se ut hur fan som helst. Alltså, vad du skrev bra, men det gäller inte riktigt längre. Jag vet, snart kanske man måste bli snygg från bibliotekschef också. Då ligger jag väldigt risigt till. Men alltså, man börjar hyfsa till. Men alltså, förstår du, alltså, vi måste ställa oss de här frågorna. Alltså jag är ju... Det är inte det att jag är negativ på något sätt. Det bara föder andra frågor hos mig. Alltså vad gör det här med
ja, men just sånt som kvalifikationer, vad betyder det? Vilka personlighetstyper är det som når framgång i detta och så vidare? Jag tror den här frågan, den finns lyft på andra ställen också. Ja. Jag tror någonstans som vi ser vår generation, så jämställer vi alla som sitter här nu, är i den här frågan, jag bjuder på det både är i den här frågan, vem är jag när jag är någonstans? Men våra barn, alltså de som i alla fall några år yngre än vad vi är, de har inte den tankegången. De går in och ut i de här rollerna och de är sig själva överallt. Mm. Alltså på nätet är jag, då är jag nätfia. Och hemma så är jag bara Fia. Och för dem så de reflekterar inte över att de skulle vara en annan person på ett annat ställe. Eller att formulera sig på ett annorlunda sätt. Ja, eller som du skriver här, jag kan inte säga om mannen myter legenden, men... jag är först och främst det här och det är så ni ser mig. Alltså för dem så finns inte det här begreppet, tror jag. Nej. Och det kommer att luckras upp alltså när vi kliver in där. Sen är det frågeställningar som vi måste ta ställning till, för mig är det precis likadant. Mm. Jag kan tveka till att twittra för att jag tycker jag står fel eller formulerar mig. Vad ska jag bli bedömd i det eller de här sakerna. Men generationen under oss, eller vad man skulle beskriva det så, då bara gör det. Det är liksom naturligt. Och det är ju ganska befriande, för det känns någonstans som att du har släppt taget där. Bara gör det. Mm. Precis, sen gör det ju ont när jag gör fel i alla fall. Så det är inte så att jag... Ja. Jag tänkte just den här skillnaden mellan vuxna och barn och ungdomar. Barn och ungdomar har ju sällan det att ta ställning till att man har en officiell roll också. Det var ju vi som har ett arbete som ska få företräda någonting. Så att därför ställs ju vi inför det problemet på ett annat sätt än vad barnen gör. Och det är ju en skillnad som man också tänker på. Gör att det blir lättare för dem, men det blir ju mer spännande. Ja, för oss är det mer spännande, men de kommer ändå växa upp med att ha det här, så jag tror att det kan bli lättare för dem. Sen beror det på vilken yrkesroll man har och vilken påverkan man har, så liksom förändras ju livet på alla sätt. Men de växer upp med en annan bild. Ja, för dem kan det faktiskt vara med ganska rörelse att komma andra hållet. Ja. Vi ska in i det här och de ska hitta till hur de ska vara när de håller sig med egna. Just. Hörni! Jag bara ska berätta lite kort så här praktiskt så där, hur en morgon ser ut hemma hos familjen Jansson. Om ni vill det. Ja, absolut. Så tar vi fika sen. Jag tror att ni borde börja bli trötta nu i alla fall. En digital dag eller en digital morgon i alla fall då. Ser ut så här hemma hos mig. Glasbord. Någon fruktmuskel brukar det vara. Två tidningar och en iPad. För övrigt ett par telefoner också. Men för mig så är det viktigt att också konsumera analog information. För mig är det jätteviktigt att läsa DN till exempel. Eller att läsa vår lokaltidning. Att läsa Fokus varje fredag när den kommer. Gå gärna upp lite tidigare, för den kommer med morgonutdelningen då. För att man behöver ha det också. Och man behöver ha de här kanalerna som inte är filtrerade via sitt normala nätverk också, enligt min uppfattning. Sen vet ju, när man hänger med så tar det inte så lång tid att läsa en tidning. Man vet ungefär vad det handlar om. Sådär. Men jag försöker att kombinera ihop det här då. Mailen, hur många mail får ni varje dag? För många. Hur många ungefär? För många. 20-30. 60. Ja. Jag får mellan 150 och 200. Okej, du vinner. Fast jag har en sekreterare som sorterar dem åt mig. Ja. Just det. Men jag börjar i alla fall morgonen med att läsa av mail och sådär. Det här är, för er som inte känner till det, en iPad som vi tittar på här. Sen är grunden för min öppenhet är att jag varje dag skriver idag, och ibland är de jättetråkiga. Jag skriver vad jag gör varje dag. Idag är det en till KS, styrelsemöte för nytt intranät, lunchmöte med Coop-chefen om LOTS och sedan möte med socialchefen. Det är, så skriver jag varje morgon mellan 7 och 8 ungefär, det vet ni som följer mig. Och då när jag skriver sådär, idag mellanslag bindestreck, då har jag gjort via en tjänst som heter Deliverit, att då först är automatiskt över som en öppen uppdatering till Facebook. Så behöver jag inte göra det där också, utan jag skriver det bara här.
140 tecken, så här ser min dag ut. Och det är grunden för min öppenhet att göra så. Därför att då ställer människor frågor utifrån det här. Ibland inga frågor alls, men ibland många frågor. Exempelvis så gör vi om vår IT-organisation. Och då har det förevarit av ett antal möten med olika personer på IT. Fast det inte har varit, det har inte gått att vara öppen med att vi har vad vi håller på med. Vi har varje dag skrivit, så till slut var det någon som skrev till mig på Twitter. Det är väldigt farligt att träffa IT-kontoret. Är det någonting på gång? Ja, svarar jag då. Det är som grunden för min öppenhet är att jag gör det här. Det här är förresten en fantastisk bibliotekarie som ni inte får rekrytera någon annan. Linda Göte, det är hon som sköter alla våra digitala, eller satsningar på digitala, digital delaktighet. Sen använder jag en iPad-app då som heter Flipboard. En av de som jag använder, som jag nämnde tidigare. Och här har jag då olika RSS-flöden. Det här är alla reader-flöden. Det här är den här RSS-feeden för Katrineholm i sociala medier, där vi samlar alla våra sociala medier. Jag försöker nämligen vara med och titta vad andra skriver i organisationer och liksom pusha lite om det går lite trögt och sådär med kommentarer och länkar vidare. Det är någon skriver förstås. Privata listan på Facebook, alla Facebook, ja, timeline-links från Twitter och sådär. Men den där är mycket i min omvärldsbevakning då. Och om jag till exempel då läser en tidning, som i det här fallet, så går jag in direkt och lägger en kommentar på en artikel, till exempel i Katrineholmsgryn. Då gör jag det direkt i padda. Som till exempel att hyrläkare diskuterar villkor på Facebook. Och då publiceras det automatiskt ut. Här var en, någon som har skapat en grupp tillsammans mot ensamhet. Då finns ju den också digitalt. Facebookgrupp för ensamstående föräldrar. Då kan jag direkt i paddan gå in, läsa den där, lägga en kommentar och så går ut på bloggen. Och därifrån så går det vidare till Facebook och Twitter. Går jättesnabbt, jätteenkelt. Bara en kort kommentar. Gud, vilket bra initiativ. Eller jag träffade Cissi förra veckan och hon presenterade de här idéerna. Och hon har också en idé om det här som kommer att komma senare. Eller vad jag nu har för information. Så det var lite kort bara ett exempel på hur jag liksom försöker koppla ihop det mellan det digitala och det analoga. Liksom när jag läser tidningen, jag går in och så har jag det i paddan också, lägger min kommentar där och sen så sprids det automatiskt. Så det behöver inte ta så lång tid, det behöver inte vara en speciell avsatt tid som vi har för att blogga eller för att Facebooka eller för att twittra, utan det handlar om att göra det hela tiden. När Emanuel Karlsson skriver något kul i DN så skriver jag direkt till honom en reflektion på det, direkt när jag sitter där. Det är ingenting som jag gör på en speciell tid, utan gör det som en integrerad del av mitt sätt att leva. Frågan. Har du, ja precis, frågan. Marknadsför dig själv i det här. Du sa att du började med att du skulle göra det en gång i veckan. Mm. Jag kan uppleva, gör man någonting sånt här så tar det 2 år innan det liksom, man börjar, innan du får grovfäst och kommer igång. Ja. Nu är du långt framme på 2 år. Så hur marknadsförde ni det här initialt? Jag blev stor i sociala medier Sverige av den här KK-gate. Så jag fick ett jättenätverk tidigt där. Med den diskussionen som var med lokaltidningen. Och sen, ja. Jag försöker att bygga mitt nätverk genom att vara aktiv och att vara intresserad av andra människor. Skriver. Liksom, man kan inte resonera så här att jag har en egen blogg, så att ingen kommenterar på den. Och man själv inte kommenterar på andras bloggar. Det är liksom, allting bygger på en ömsesidighet. Jag kommenterar på andras bloggar. När jag kommenterar på någon annans blogg så lägger jag också en länk till den bloggen som jag har kommenterat. Som ett inlägg på min egen blogg. Så hjälper det den personen att få upp trafik till sin blogg, någon uppmärksammar den och sen så bygger det vidare så och tycker att den är bra. Om de tycker att, om den är bra. Ja? Jag tänkte på det här med idén som jag verkar jobba mycket med i kommun. Har det kommit från dig eller uppifrån så att säga, eller har det kommit nerifrån, eller vem är det som har lyft frågan? Det är biblioteket som har börjat med våra insatser för digital delaktighet. Ja, jag har känslan av att i många kommuner är det biblioteket just, eller studier i kommunen. Då ska man ha upp.
har du något tips på hur man hokar på och hur man får av de här grejerna? Ja, jag tänkte på hur vi gjorde. Det var nog att jag lyssnade en hel del på det. Alltså för oss så drevs det av att vi på kommundelningsnivå drev det här så hårt med digital kommunikation. Så att det blev ett tryck att få alla med. Så det blev liksom en naturlig följd av det. Det var väldigt tydligt politiskt också. Att vi kan inte bara liksom... Vi stänger människor utanför. Vi måste jobba med digital delaktighet. Och så vill man... Sen lite är det så att jag är intresserad av såna här frågor. Så det är nog lättare att övertyga mig också. Än någon som inte är intresserad. Så är det ju alltid. Ja, men genom att ha bra rådgivare. Ge kommunchefen en arka. Ja! Vissa hävdar att faktiskt utveckling kan drivas genom teknik på det sättet. Ja. Yeah. Jag uppfattar en flytande gräns mellan privatliv och yrkesliv. Och personligen så gör jag åtskillnad, ganska tydlig åtskillnad. Och jag tror jag skulle ha svårt att integrera mitt yrkesliv mer i mitt privatliv. Till exempel att göra min omvärldsbevakning i fokusområdet. Jag skulle se det som en arbetsplikt och kanske vilja göra det på kontoret istället. Så att det blir... Ja. När jobbar jag inte? Ja, det är min inställning. För mig så flyter det där ihop. Så att det... jag tänker att arbetslivet som sådant just nu bygger på att vi har det väldigt reglerat mellan yrkesliv och privatliv. Hela vår lagstiftning och så bygger på det, våra arbetsmiljöregler och allting sånt. Samtidigt så är det egentligen inte det som vi... på många arbetsplatser kräver av vår personal, utan vi kräver ett större engagemang än så, alltså än vad lagstiftningen säger att vi ska göra. Så därför är vi en brytningstid mellan precis den här särskillnaden och att det flyter mer ihop. Och det tror jag vi ska vara väldigt uppmärksamma för som chefer, därför att något av det värsta som kan hända med styrning, det är om styrning inte hänger ihop. Att vi å ena sidan säger att det är bra om du kommer till jobbet och är uppdaterad på vad som händer i Katrineholm, att du har läst kartongskrivet innan eller något sånt där. Medan vi samtidigt säger att vi har de här reglerna för övertidsersättning och då ska du ha förskjuten arbetstid. Alltså, förstår ni vad jag menar? Någonstans är vi en brytningstid där. Jag har bloggat även om det, så att det finns mycket bra kommentarer på det. Om du är intresserad. Det finns inget rätt och fel. Det är bara att inse att vi måste förhålla oss till det. Och gentemot vår personal så är det allra tokigaste är när vi inte ger budskap som hänger ihop. Tänker jag. Så då är det bättre att säga att det här skiljer vi inte på det. Och så reglera det. Ja. En annan sak som jag tänker på som jag får utstå mycket kritik för, det är att alltså folk blir oerhört provocerade när jag sitter då och fipplar med den här och kollar av Facebook och Twitter och kanske gör något. Och alltså det, jag vet inte om jag hade hört någon annan vittna om samma sak. För det är ingen annan i min alltså privata sfär som... Alltså, till och med barnen då. Men mamma, du håller ju hela tiden. Liksom omvända roller. Men är det någon som inte har varit med om det som använder Twitter och Facebook? Nej. Det behövs inte alla av det. Man känner sig skyldig när man tar fram det, för det har lite god ton. Man ska ägna föreläsaren full uppmärksamhet. Jag kan ju säga att jag är en av de som var hyggligt provocerad. Ja. Ja. Så. Det är precis som sitter jag och pratar med oss här medan du har framförande, så är det inte särskilt. Nej. Och jag ser, alltså för mig är det ingen skillnad om Åsa hade suttit med telefonen eller om hon ska ha pratat med mig. Eller menar du inte att om du håller på med det här på arbetstid? Nej, utan du menar att... Det är bra. Familjen och vänner och bekanta och...
Men det är ju det som medkompanjon, så får man ju inte din uppmärksamhet. Nej, men det kan jag känna direkt. Det är ju hur jag har semester, man behöver väl inte sitta och stela varandra. Men ibland kanske, det är så mycket. Jag kan kolla med en sak för Maria. Jag satt igår kväll med två bibliotekschefer hemma hos mig. Jag ska inte nämna vad de heter, men de sitter här. Alla tre satt med varsin gamla smartphone och spelade Wordfeud. Och på något vis så umgicks vi i alla fall. Det är intressant. Så illa har det faktiskt gått. Eller illa, alltså, ni behöver ju inte döma det, tänker jag. Utan, alltså, alla... I det sammanhanget var det rätt, som ni gjorde kanske, för att ni var överens om det. Det var en del av de spelreglerna som ni hade i det sociala, i er sociala samvaro. Vi hade liksom inget formellt avtal om det, utan det bara blev så. Ja, men det finns ju olika, vi har ju olika regler i olika sammanhang, och nu när vi relaterar till olika människor. Om vi arbetade ihop och jag satt och gjorde så skulle du bli irriterad på mig, och då skulle inte det funka i det sociala sammanhanget. Så att jag tycker inte att vi automatiskt, lite dömer vi oss själva, vi som håller på det sättet också, till att smussla. Och ni vet att toapauserna blir bara längre och längre. Ja, det är sant. Och inte av det. Där man liksom ska komma undan lite sådär. Och så, men då blir det nästan som ett missbruk då, om vi börjar liksom att dölja vad vi håller på med, istället för att vara stolta för det. Jag tänker så här, att det är, man, vi kan inte döma det i... Liksom, det är olika sammanhang. Får jag bara avsluta? Ja. Det är olika sammanhang, och vi har alltid olika spelregler i olika sammanhang. Det man kan göra, som jag försöker tänka på, det är att i det sammanhang där du och jag umgås, att jag säger så här att nu behöver jag kolla av mitt Twitterflöde och mitt Facebookflöde. Jag är tillbaka till dig om några minuter. Och sen så går jag ner och sen så går jag upp till dig igen. Så att jag definierar när jag går ur och in i... Men precis som jag... Det kanske inte är så att du och jag pratar hela tiden bara att det är i samma rum, utan jag kan vända mig till någon annan och prata. Men problemet här är att vi sitter och flödar med det hela tiden och ska vara uppdaterade. Och då är det inte socialt. Alltså, det är sociala medier, fast det blir ett utan man... Socialt med de som inte är i rum. Det finns ingenting, skulle jag säga, som heter multitasking. Däremot kan vi bli olika bra på att skifta mellan olika fokus. Ja. Men det, just, alltså det här är ju ett pågående samhällsdebatt. Jag bläddrade igenom UND i morse. Det var en stor ensidighetsuppslag som handlar om att ungdomar sover sämre idag. Och med hänvisning till den ständiga uppkopplade att måste kolla din Facebook-flöde och att gå till en polering under huvudkudden och så vidare. Va? Alltså det är konstant är en debatt kring hur ska vi förhålla oss till att vi är uppkopplade. Liksom. Hur ska vi få det här att giftas ihop på något sätt? Är det multitasking eller singeltasking? Eller är det okej att sitta vid fikabordet där? Inte säger att sitta vid fikabordet kan du under ett möte eller koppla. Alltså man ser ju hela tiden den här debatten just nu kring hur man ska hantera Facebook, Twitter, sociala medier och så vidare. Fast det var ju en debatt i dansbarn i landet också. Ja, visst. Det kommer att reda ut sig. Men, ja, precis. Hemma hos oss är det faktiskt så att vi har ingen elektronik i sovrummet sen sommaren. Vi insåg hur mycket bättre vi var på att umgås med varandra när vi inte hade det på sommaren. Så det är inga iPads, inga telefoner, inte någonting sånt i sovrummet hemma. Alltså jag gillar ju det här, det har ni ju märkt nu. Men för mig är det en befrielse, alltså att gå upp dit. Jag stänger av allting, lägger det där nere, vi har en laddningsställ och så där. Och så går jag upp och så är vi bara med varandra. Det behövs det också, eller bara med sig själv. Så att, men alla måste hitta sitt. Jag har sammanfattat mina 7 tips på det där i 7 sociala sanningar. Det finns en bloggpost om det faktiskt på kommunen.com. Jag trodde ni inte skojade, men det gjorde jag inte. Förresten så håller vi på att söka bibliotekschef i Katrineholms kommun. Och där har vi bra sökande, men det kanske finns någon här som är extra intressant. Och då kan jag ringa Eva Andersson på Proffis. Tack för mig!